Rasism är vidrigt. Det är orsakat några av de värsta brotten i historien. Och det får aldrig accepteras. Att värna om vårt land, vår kultur, vår historia är inte rasism. Inte heller är viljan att stoppa hedersvåld, tiggeri och människohandel rasism. Det är omtanke om medmänsklighet. Låt inte debatten tystas av åsiktspoliser och fega makthavare. Stå upp mot rasism. Och våga stå upp för vårt Sverige. Och det på riktigt.